Hjärtligt välkomna tillbaka till Binding of Isaac. Förra avsnittet så låste vi upp Greed med Maggie. Idag så tänkte jag att vi skulle köra en Isaac run. Så jag råkade trycka på den och så jag tar continue och så fortsätter vi helt enkelt där jag börjar. Vi börjar med ett item room. Vi börjar med vi fick Edens blessing när vi D4-rullade i förra avsnittet. Så vi har den här kill steel vampire grej som har sen. Vi hade Shear, men jag vill inte byta bort min D4. Jag kanske kan göra som så här, att jag tar den. Döda bossen med den. Sen lämnar jag tillbaka den. Och... Wow. Jag vet inte min HP heller, men Isaac brukar väl starta med 3 hjärtan. Alltså, rerollar jag eventuellt det som vi får... Får från bossen. Även om detta är ett jävligt bra item att ha. Så vill jag inte byta bort min D6 här mot det. Då har vi ett batteri ifall vi inte skulle gilla det vi får när vi rullar. Där får du gärna dö. Nej, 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 nej! Okej, det var inget hemligt rum. Det kan inte vara heller, för det är ju... smalt rum in till. Fuck er. Jag är en bomb som Isaac alltid börjar med. Fick vi lite hjärtan. Får vi cube of meat. Den är jag nästan lite sugen på att faktiskt behålla. Just det, vi skulle göra så här. Höll på att glömma det. Jag behåller den. Och så rerollar jag den här saxen som vi fick. Skulle den vara dålig så kan jag alltid hämta batteriet och rerolla en gång till. Jag kommer visserligen bara ta koll på mig själv här. Kom jag på när jag tog det. Men samtidigt så kan vi göra lite fire damage på fienderna. Har vi ett mynt här någonstans? Inte ett enda. Hoppas jag inte tar för mycket skada här. Här kan vi ju definitivt kolla läget. Jättebra damage dealer. Så här i början. Kolla, där börjar, nu börjar det. Det där är väl faran med det. Lifesteal fick jag där, men vi har ju liksom inga röda hjärtan att fylla på. Vi har ingen nyckel heller. Tabletter. Ska se om vi har någon tur idag. Ja, det hade vi. Kan vi komma ut därifrån? Nej, inget hemligt rum där heller. Vi måste ha nyckel, fattar ni väl? Kom igen, dö och ge mig nycklar. Oj. Eller HP, vilket jag förmodligen kommer att behöva mer än en nyckel. Det värsta är när de dör så nära mig.
Okej. Vi får väl hoppas att... Deal with the devil. Kom inte nära mig för det. Jag kommer fan förlora mitt hjärta och jag kommer inte få någon devil deal. Nej, distance. HP. Kan jag spendera lite här. Lord of the Pit, Demon Wings. Ja. Ja. Ja, detta var helt okej. Kan jag flyga? Kan jag plötsligt ta alla saker som skulle kunna vara inbakat bland massa stenar och skit? Behöver fortfarande den där nyckeln. Ja. Kan jag döda mig själv ännu fortare? Sista rummet behöver nyckel. Ja! Piss också. Ska vi verkligen inte få någon nyckel här? Hemligt rum kanske jag borde tänka på. Inte där! Poopy. Vi fick ändå Demon Wings, Contract from Below och Cancer från denna våningen. Så vi ska inte vara för bittra. Men jag behöver mina Soul Hearts. Jag behöver inte riskera att dö här. Ooh, det var närma. Blank room, kan du ge mig the gas? Eller det där. Så. Anzus, det var helt okej. Okay. Jag behöver fortfarande nycklar. Jesus Christ. Jag och gaming är min egna värsta fiende just nu. Där förlorade vi Deal with the Devil. Eller där minskades chanserna för Deal with the Devil drastiskt. Så kan man väl säga istället. Om vi ska vara lite mer korrekta. Jag är full HP igen i alla fall. Tack vare lifesteal. Den här vampyrgrejen. Här, det luktar nyckel här. Här luktar det nyckeln. Nej. Kom igen nu, spel. Här, detta är nyckelriket. Nyckelparadiset. Som man brukar kalla detta stället. Det här rummet. Man ska hooka mig. Hooka mig med nyckel. Och en nyckel. Nej. Och nycklar. Jag vill ha ner där. Jag vill ha ner min explosiva diarré. Nyckel. Och nyckel. Nej, men nycklar. Era nyckelgivare. Nej! What? Vem behöver man suga av för att få en nyckel här? Förhoppningsvis inte Frail. Där försvann väl våra Deal with the Devil chanser. Jag skulle rerolla nu. Fan också!
Vi har två rum till som skulle kunna ge oss nycklar. Åh, snälla Joker. Eller Two of Spades. Nyckel! Vi har ett hjärta liggande, så jag vill gärna plocka det innan. Ja, det är dubbelhjärta. Okej. Så. Nyckel! Du ger mig också HP. Men det var fortfarande inga nycklar, men jag har en nyckel. Shop eller item room? Shop eller item room? Worth. Super secret tar vi. Köp. Skit också. Nästa våning, tack. Kunde ha låtit det ligga. Nyckel och contract from below, två nycklar. Nej. Så gött ska vi inte ha det. Meanwhile. Ja, tack för alla bomber, men det är fan nycklar jag behöver. Wow, där var du fortfarande. Blank rune, Anzus, Yera, Awas. Jag använde blank rune först. Awas. Som blev en Awas. Anzus vill jag ha. Vi hade en Awas. Vi har två Awas väl? Vi kollar läget här inne. Moneys, gött. Så tar vi bossen direkt, det är lia bäst. Mig lurar du inte. Varje gång han facer så nära en eld så borde någonting explodera. Ja, det. Putte. Torn photo vill jag faktiskt gärna ha. Inget av det där vill jag faktiskt gärna ha. Att få veta min HP är också en grej som jag skulle vilja ha. Jag har fortfarande fått tag på en nyckel. Däremot så har vi 5 bomber. Lite lifestyle till våra röda hjärtan som vi inte har. Jävlar vad vi pepprar. Ratatatatatata. Got a lot of mushrooms. Jag har ingenting att göra i den där. Uh.
Dubbelnyckel. Nice. Det var väl inte så svårt. Vill du bli av med vår förbannelse? Ja, vet du, ja. Det verkar vara helt okej. Och så ska vi till item room. Dubbelnyckel igen. Hade jag bara sprungit förbi. Tar vi en klunk läsk innan vi går in där. Skräp alltihopa. Nej. Det finns en chans att det droppar fler batterier. Jag vill hellre ha ett batteridropp till. Och kunna få något bättre ur det där itemrummet. Han bara gick rätt in i bråsan. Peep, long time no see. Peep. Long time no see, eh? Vi kan till och med ladda upp den helt manuellt utan batteri. Nej, det kan jag inte. Kunde vi köpa ett batteri där? Jag har för mig att vi inte kunde det. Så. Vi kollar här arkaden. Okej. Kollar affären, kolla om det finns batteri. Vilket inte fanns. Ge tillbaka lite här. Med betoning på lite. Och sen sticker vi. Vi hämtar hotbombs först, det är onödigt att lämna den kvar. Det är ändå ett gratis item. Men. Tack. Vilket gör att vi har brinnande skott. Vi har brinnande bomber. Vi har... Alltså jag kan inte motstå. Vi har brinnande... Ja, skott och bomber. Jag var väl inte menade det. Wow, det var ju redan i luften. Jag ser inte skuggan så bra. En till kanske. Ja. Fick två nycklar i alla fall. Det är väl ungefär vad jag har efterlyst nu. Sen den här runnen starta. Nycklar. Fick inte ens elden. Wow, du var med en lejden jävel. Och ännu fler nycklar nu bara för det. Guppy's tail, vill vi ha det? Nu när vi börjar få lite nycklar så kanske det här har varit bra. Fick vi ännu fler nycklar bara för det. Här har vi affären, eller greed, eller bibliotek. Jag köper en stor cube of meat. Oh, it's so big. Such big cube of meat. Där slösar jag nästan en nyckel.
Så fick vi fler nycklar. Det är precis som att spelet insåg att ja, okay, jag kanske var lite taskig med nycklar. Så jag ger honom väl något extra. Tack spel. Tack för att du ger tillbaka ibland också. Tack för att du inte bara tar allt det här. Du kan ju springa in i elden och dö. Idiot. So stupid. Det enda jag tycker det är lite synd är att vi just nu bara slösar på batteriuppladdningar. Vi har kunnat använda alla de här rummen för att ladda upp minst en ny uppladdning. Åh, en D4! Om jag gör så här. Fan. Pulse of Steel, bra. Så gör jag så här. Sen, åh, wow. Så gör vi så här. Och så får jag en D20. Shit, vad vi är långsamma. Åh, money equals power också. Det är nice när man tar den jävla spänn. Jävla D4. Jag måste hämta den. Jag måste hämta den och bli något bättre. Jag rerollade bort den. Nu har jag indiantårar, men det hade jag hela tiden. Jag har rainbow tears, det är därför jag... Jag behöver inte vara rädd för att råka... spränga mig själv. Eller? Sådär. Saker och ting blir bättre till slut. Du vet. Är det... Sad bomb. Double 2020 som jag har. Det är därför det tar sån jävla tid att ladda upp förmodligen. Eller vad kan det? Nej, det är nog Eve's mascara. Upp. Vi drar härifrån. Hupp. Tar vi en klunk läsk till. Nu var läsken slut. Nu är vi supersnabba helt plötsligt. Nu är vi jättelångsamma. Are you a wizard? Vad hände där? Alltså det tar sån tid att ladda upp. Jag ser ju inte heller när jag uppladdar. Där var jag uppladdad. Vi verkar vara guppy också, eller så har vi mulligan. Nej, det är mulligan. Tänkte väl. Nu är vi snabba igen. Så. Har vi en full uppladdning. Ska vi bara hitta det där. Härliga rummet. Oh, min tears.
Mm. Retro vision. Varför inte? Så. No. No. Men han var ju död. Har vi rage också? Rage. Pang, pang. Vi ska definitivt ladda upp vår tärning. Så. 2 12 bomber. Detta gör ingenting för oss. Ja, lite homing tears. Varför inte? Depths 2, då är det väl mam. Kan jag väl känna. Det vill jag faktiskt vänta lite med. Där var den uppladdad. Vi går tillbaka direkt till Leodest. Jag ser inte när den är uppladdad liksom. Vad gör jag här inne? Jag vet inte. Stuff. Hit ska jag. PhD. Okej. Okay. Range up. Jag har ingenting. Så. Arcade. Vad har du till mig? Ja, såklart. Ja, vad trevligt. Nice doing business with you, asshole. Ska se om vi får kan köpa ett batteri här inne kanske. Explosive diary. Ja, vi kan väl ta använda här. Jag har tagit in på mam istället. Då hade jag ju tappat min wow. Min Yera. Som jag så gärna vill ha. Så. En nyckel, en sån. Ja. Då är det dags för mor. Ja. Jag tänkte faktiskt att jag skulle lägga ut en sad bomb också. Power of blue blue. Lätt. Extra damage. Hur mycket damage gör jag? Ja, full patte. Curse of the blind. Den är supersnabb. Är det så att jag får minimush. Ja, det är ju en tåra. Nyckeln tar jag. Pengarna skiter jag i. Så. Så. Och drygt jävla rum. Eller dryg jävla den Rainbow Tears. Den är trökig. Den är så här jobbigt tråkig också. Inte så Bob's Brain tråkig. En riktig bara
Pain in the behind. Är den kvar? Ja. Knacka på här. Hello, vad har du? Curse Eye. Den är miss här. Jag har ingenting för en fiende som flyger. Bra va? Vi kan använda den i alla fall. Vi får något nytt. Libra, vad bra. Då blir jag väl av med all min damage. Ja. Gött va? Curse of the blind. Oh, how I love a good ass fuck. Så, en kvar. Nej, jag har hellre cancer än dig. Lät det där konstigt? Ja. Men det var ärligt. Då kollar vad vi blåt. Åh, perfekt. Son of a diddly. Fan ska jag veta vad jag ska ta här? Jo, jag kan ju ta det enda jag får. Som är Head of Krampus. Den rerollar jag. Jag hade ett batteri där utanför. Så gimpy. Batteri här. Kolla vad detta är för något först. Ah, okej. Okay. Den tar mig ur Whore of Babylon visserligen. Men jag får försöka hitta någon slags jävla donationsmaskin antar jag. Den har vi här. Har jag inte curse? Oh man. Åh, jag skulle ha tagit den där. Har vi riktig tur så snubblar vi över en donationsmaskin till. Har vi jävla osis så gör vi inte det. Men då måste vi hålla oss på liksom halvhjärta intervallerna. Libra! Du har fuckat mig helt. Det var en dörr här, det såg jag inte. För nu kollar jag på kartan. Whatever. Hade jag inte rerollat den där IV-bag som jag fick så hade jag... Oh! Så jag vet inte vart detta är på väg. Jag vet inte vad det är som händer här. Men vi får väl bygga på detta. Har vi ett batteri till ifall vi skulle behöva det? Fattigmanskapi verkar ändå göra jävligt bra ifrån sig. Range up. The tower. Aj. Ska vi ta oss ännu längre ifrån
horror state. Oh, wow. Tack och lov så hinner vi inte med hörs. Och hade vi hunnit det så hade jag säkert springit in där som en jävla fåne. Och här kan vi komma in i Turf Babylon igen. Book of Sin ger oss ett svart hjärta. Sin Robe ger oss massor med svarta hjärtan. Och så får vi Sack Dagger. Okej. Och då går vi upp. Upp. Fan vad det är för rum. Så. Vad har vi i damage nu förresten? Vi har 3. Gick från fullt till 2. Och nu är vi äntligen uppe i 3 igen. Wow. Det där gick helt okej. Det där får godkänt. Jag kommer inte byta ut mot cancer mot... mot den där andra som jag fick. The Chariot. Kan vi ta här inne. Som vi hatar han. Jag vet inte vad jag fick där. Pengar. Fuck pengar. Tack. Så. Är du bra med Brimstone? Nej, jag spelar ingen roll. Så, får vi in lite Sack Dagger action. Det är nästan alltid de här två i ett sånt här avlångt rum. Just sånt här avlångt som går uppifrån och ner också. Nyckeln vill jag ha. Just det skit jag i. Oh. Min sambo brukar alltid säga det när jag kollar på andra som spelar Binding of Isaac. När man inte plockar upp alla consumables som droppar. Så brukar man säga, det går på mina nerver när folk inte plockar upp alla, alla saker. För hon är en sån... ska man säga, completionist. Hon ska plocka allting överallt när hon spelar. Typ Crash Bandicoot. Ta en evighet. Där ska hon ju hämta alla saker man kan hämta där. Så. En till. Jag skulle ju inte gå så nära. Men okay. Vi går in i the chest med en Yara och en fulladdad D6 i alla fall. Det är väl någonting. Curse of the Lost. Spela kvitta. Får vi ett blank card här så är det för sent nu. Bob's Brain. Fuck you. Little Loki. Monster's Tooth. Den där flugjäveln. Så jag kände väl att det var det enda som var värt att ta. Vi kan ta denna här. Bara för att få en extra hit. Jag vet inte, får jag conjoin nu förresten? Nej, det får jag inte. Jag kan väl få lite batterier istället. Eller fler kistor. Fler kistor hade jag inte sagt nej till. Wow.
Vad ska han inte stoppa och vara så gullig? Så. Får bara skit. Och nu hängde sig allting. Jag skyller på de där jävla spindlarna. Back to business. Ja, men vad fan är detta? Ska man bara ge mig en massa trams? Kan ni lägga bara sticka? Tech-X. Wow. Okej. Okay. Okej, okay, okej. Okay. Jag kan leva med detta. Lol. Nu är det nästan värt att försöka få Mega Satan. Om jag kan få det där... vad heter den? Dad's Key. Får jag en Dad's Key så tar vi Mega Satan. Även om vi bara har 3 HP. Fick en uppladdning. Och vi har rerollar här uppe. Det är väl ändå 3 items. 4 till och med. Du har väl en chans att kunna droppa ett batteri då och då. Vill jag minnas. Vi får se så att vi inte går vilse här. Här har vi. Den här var ju precis. Fortfarande med batteri. Ingen låda med Dad's Key. Hur han där nere till vänster dog vet jag inte, för jag hann inte skjuta ett enda skott mot honom. Nu blir jag faktiskt nyfiken på... den här. Det finns ju ingen anledning till att inte ta poison bombs heller. Okej, det går aldrig tech-ringar. Men vänta, varför skjuter jag så många ringar? Måste ha varit bara en grej just då. Så. Nu får vi en uppladdning. Turligt nog i det sista rummet. Den där tar jag. Och så går vi och kastar om allting där uppe. Vi fick inte vad vi ville ha. Vi går här och rensar lite hjärtan ifall vi plötsligt skulle få Dad's Key, så kan det ändå vara bra att ha massa HP att gå på. Card against humanity. Lite fler hjärtan hade inte varit fel att få här. Ja. Så, då fick vi ett hjärta till, nyckel. Nej. Kanske borde se upp med det där. Det fanns ingen med på detta hållet. Här har vi väl inte varit, nej. Undrar om man kan få en chest XL. Det hade både varit intressant och trevligt. Fler rum för att få jävla massa grejer. Det fanns ingenting. Yeah.
Just det, jag har ju dem där. Butt bombs. Så, han droppar ett hjärta. Såg du hjärtat? Eller nu är vi helt plötsligt in the green när det kommer till en eventuell mega satan fight. Ingenting. Droppar du något där, kompis? Spindlar knappt. Här, där kom Soulheart. Där var det. Tack. Men ändå fortsätter jag spränga vägar här. Så. Vi har ju en uppladdning till. Ska vi gå och kolla om vi kan få tag på Dad's Key i den här sista rerollen. Det hade fan varit awesome. Där har vi ett item. Hade vi inte ett nummer två här? Nej. Dad's Key! Hup! Nej, Ouija board. Ouija board. Gör ingenting för oss. Var det hit vi skulle? Nej, förmodligen inte. Här var det. Svänga vid bajsen. Så, jag tackar för att ni har kollat på detta avsnittet. Det kommer fler avsnitt såklart utav detta. Prenumerera. Lämna en like. Lämna en kommentar. Berätta vad ni har gjort. Jag inser nu att jag glömde seeden, men det kan jag nog ge er. Skriva i beskrivningen som jag brukar göra. Tills nästa avsnitt så får ni ha det gött. Hej då!